Det är så här, Malena. När du är här idag så tycker vi att det är fantastiskt roligt. Och därför så vill vi uppmärksamma det ifrån kommunen och kommunledningen lite extra. Och det är så här att vi har en vision, vision 2025. Och där säger vi så här. I Sandviken är världen alltid närvarande. Här känner vi oss hemma och gör varandra bättre. Och vi har ju många människor som kommer och har kommit hit till Sandviken. I början så kom de från sådana okända orter som Ovansjö och Järbo och dylikt. Och sen kom de från Dalarna och Jämtland och allt annat. Så småningom så utökas ju det, och Sandvik, vet ni, de rekryterar ju människor från andra länder. Så hela Sandviken, vi fyllde ju 150 år här om året. Hela Sandviken uppbyggd på att människor valde att komma hit och bosätta sig här och bygga det här samhället. Det är det som är Sandviken. Så var det då, så är det nu, så kommer det alltid att vara. Och det är vi fantastiskt stolt över. För på så vis så tar de med sig världen till Sandviken. Men tack vare dig, Malena, så tar du med dig Sandviken ut i världen. Och vi är lika stolta och glada allihop att du alltid pratar så väl och positivt om Sandviken. Och framhåller att det var en bra kommun att växa upp i. Och det är vi jättemalliga för allihop, eller hur? Ja. Jag måste ha en fusklapp, annars bara surrar jag. Vi skriver också i vår vision att här ska finnas möjligheter att förverkliga drömmar och livsprojekt. Och där är ju du verkligen ett bevis på att det går. Från att vara en liten fiolspelande, körsjungande Sandvikenjänta. Förresten så såg att du själv beskriver det med råttsvansar och glugg mellan tänderna. Det tror jag. Fiolspelande och körsjungande, det har jag sett att du har varit. Och Sandvikenjänta är ju och var ju. Och sen har du nu blivit en världsberömd och hyllad mezzosopran som tar din publik består världen över. Formligen lägger de med dina fötter, ska vi väl säga. Det är verkligen att ha förverkliga drömmar. Så jag tycker att du bidrar väldigt mycket till vår vision och är en sann förebild. Så som sagt, vi är stolta och glada att du är här idag. Och du är en fantastisk ambassadör för Sandviken. Så därför vill vi idag, här och just precis nu, utnämna dig till hedersmedborgare i Sandvikens kommun. Och det är unikt, det har bara hänt en gång tidigare. Sen så ska du få höra vår motivering också, för det har vi en. Och så här skriver vi. Genom en fantastisk och stark röst med ett omfång från världens aktade operascener till djupaste medmänsklighet har hon skapat en plats i våra hjärtan likväl som hos en hel nation. Ett stort tack till dig, Malena. Och du ska veta att du är alltid lika välkommen hit, och vi hoppas att du alltid ska känna att det här är hemma. Tack så mycket. En stor applåd på vår kommun. Hedersmedborgare. Härligt, Malena. En plats i Sandvikenbornas hjärta, står det här. Jag blev väldigt rörd. Det var riktigt. Jag börjar alltid gråta och så ska jag skämta bort det så att jag inte gråter. Vilken bra att tacka dig. Detta är inifrån. Det väger en hel del. Var det här någonting med Sandvik att göra? Ja, tror det. Ja.